ska jag göra den här. Men istället för salt så är det guldmedaljer idag. Fan, du är inte snygg, Jack. Jävlar, vad jävla odjur här. Det är odjur där. You are my comfort, my solace. But the light faded out like flames always do. The lies they haunt me try. Nummer ett, Anton Rosendahl. Nummer 5 med 71 poäng. Nummer 5, Abdul Rahim Sudi. På plats nummer 4 med 65 poäng. Nummer 7, Yasin Amini. På andra platsen med 34 poäng. Nummer 1, Anton Rosendahl. Och mina damer och herrar, första guldvinnaren. Cause I won't give you what I promised if you don't let me out. Yeah.
concentrated power of will. 5% pleasure, 50% pain, and 100% reason to remember the name. He doesn't need his name up in lights, he just wants to be heard, whether it's the beat of the mic. Feels so unlike everybody else alone, in spite of the fact that some people still think that they know him. But fuck him, he knows the code. It's not about the salary, it's all about reality and making some noise, making a story, making sure his click stays up. That means when he puts it down, time's picking it up. Let's go ahead and see anyway. He never really talks much, never deserves status, but still even is starstruck. Humble through opportunities, living despite the fact that meaning this Japanese makes a little too bad. Let's go! Tredje platsen, mina damer och herrar, med 41 poäng. Nummer 22, Peter Holmberg. På andra plats, mina damer och herrar, 30 poäng. Nummer 17, Roger Lindå! Nej! Jo! Lämnar oss med vår vinnare som har 16 poäng. Stort grattis, 23, Fredrik Ström! Vår tredje pris, mina damer och herrar, med 45 poäng. Nummer 53, Kenny Sydhagen. Andra platsen, mina damer och herrar, 30 poäng, går till nummer 54, Timothy Jonsson. Och vår vinnare, mina damer och herrar, 15 poäng, 55, Fredrik Ström! Och vinnarlåt, Mr. DJ, tack! Fredrik Ström! Och nummer 55 igen. Och bästa Peter har fler nummer, sägs det. Vad tänker du på den här stunden? Ja, jag vet faktiskt. Men VM var väl lite av målet, så då fick man det betalt också, så då blev det grymt kul. Tänker du ge oss fler medaljer? Samma svar, hoppas man. Stor applåd, Fredrik Ström, mina damer och herrar. Och vinnare, Classic Bodybuilding. If I can't have you, I don't want no one, I don't want no one.
Did you make me dance in the middle of the street? Ja, men det känns bra. Jag var väldigt nervös min första rond eftersom att det var artistic fitness och sen posering på det. Så att nerverna låg lite för ytligt. Jag måste liksom in och fokusera. Så är det när man, alltså du har ju bara tävlat en gång innan och känt på en scen en gång innan. Och jag förstår att man är lite nervös, men jag tyckte du skötte det riktigt bra. Jag tror nog att... Du själv tror att det var mycket värre än vad det såg ut som. Det såg helt... Man kan inte tro att du har tävlat en gång innan bara. Det är jättebra att det ser ut så, för det är det jag vill. Men det känns inte som att jag har tävlat en gång heller. Det känns som att jag har tävlat flera gånger. För jag trivs bra på scen. Men det är... Nerverna, det är inte kul. Det tar över en fast man försöker att kontrollera. Så är det ju. Ja, precis. Så kommer det alltid vara, tror jag, oavsett hur... Många år man har tävlat liksom. Man blir alltid nervös. Och det är bara någonting man får vänja sig vid. Om man ska hålla på med den här sporten liksom. Som coach vill jag ge dig ett tips. Att du börjar lära dig att inte processera saker förrän dagen är slut. Hänger du med? Utan du tar klass för klass, rond för rond. Utvärderar efteråt när dagen är slut. För du behöver ha tid att processera saker och ting. Och då kan du... Är du medveten om att göra så... Så hjälper du dig själv att fokusera mycket mer och göra nästa grej asbra. Precis. Håller du med mig? Ja, jag har släppt det jag gjorde. Inte släppt helt, men jag har lagt det på lager. Så jag kommer tillbaka till det senare när dagen är över. Och då kan jag hantera, reflektera och tagga om. Ja. Fantastiskt. Ja. Hej! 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 Hur mår du? Jag mår jättebra. Hur mår du? Ja, men jättebra. Men det är ju du som är några timmar ut bara. Ja, jag har precis blivit tränad. Ja, jag ser dig och sminkad också, jäklar. Det är bara lite med luggen kvar, så är jag liksom ready to go. Vad käkar du när du är här bak på scenen? Alltså hur laddar man upp liksom inför scenen? Idag har jag faktiskt tagit det väldigt, väldigt lugnt. Just för att jag inte vill blossa upp så mycket. Så jag har ätit lite riskakor bara sen jag vaknade. Men inte alls mycket, så jag försöker ändå hålla mig ganska låg. Så får vi se vad coachen säger sen, innan. Tycker du, eller finns det några extra tips som du har att dela med dig när man är backstage? Typ något så här bekvämt att ha med sig, eller fan vet jag, någon iPad eller vad som helst? Jag förstår. Alltså jag är fel person att fråga, för att jag tar inte så lugnt. Många kan ju sitta här och chilla lite, men... Alltså någonting att bekvämt ta på sig. Det är ganska kallt här bak. Så ta med någonting som man inte fryser. Tack. Tack. Lycka till. Tack så mycket. Eller nu kommer du hit. Hur mår vi? Ja, men jättebra. Jag är faktiskt jättelugn. Jag är chockad över det, men det skulle bli så kul. Du har en helt annan energi idag än igår faktiskt. Vad har du gjort? Jag vet inte. Jag är bara så taggad för det här. Det skulle bli så himla kul. Sista juniorchansen, så det är bara att vara lugn och köra. Det ser skitbra ut, alltså bikinin glittrar, nytänad, nysminkad. Så nöjd, så himla nöjd. Du, jag vet inte hur nära man ska vara med den här. Du får vara nära du är. Nära. Hur går tankarna då? Bara gå ut där, ha kul, göra det bästa man kan. Man kan inte ändra på något nu så här sent ut. Så bara visa upp. Scennärvaro är väl det viktigaste, känner jag. If you don't let me out.
Med 23 poäng, 111 Elin Larsson. Femte plats, 23 poäng. Nummer 107, November Lindstrand Likarna. Då har vi bara två kvar. Andra priset, 13 poäng. Nummer 105, Maria. Idag har 12 poäng och det är 104 Evelina Nardin! Nu är det spännande. På sjätte plats med 26 poäng, nummer 116, Jill Johansson. På fjärde plats med 20 poäng, 115, Andrea Bokvist. Och mina damer och herrar, på sjätte plats med 27 poäng, 138, Maria Bilinski! På fjärde plats, 17 poäng till henne, nummer 133, Rebecca Börjesson!
På andra plats, 12 poäng, 132 Lisa Martens! KO! Yeah! Och mina damer och herrar, vi har en vinnare 2021. Bikini senior plus 169 centimeter med 9 poäng. Nummer 130, Antonia Pettersson! Oj, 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 oj! Mina damer och herrar, på sjätte plats med 30 poäng. Nummer 68, Alexandra Wetterberg. Vår andra placering, 12 poäng. Nummer 62, Elin Larsson! Vad tycker ni om vinnarna? Yeah! Härligt! Äg det här nu! Kom igen nu, Ebbe! Vaxvänning höger. Kom igen! Nästa Melina! Bra där! Your love has taken control of my mind. Now you wanna just leave me behind. My feelings for you have always been real. Now after all this time, tell me, can't you feel all this love that I'm giving? Musik juniorer, välkomna upp allihop på scen. Och vi placerar er längst bak på scen här. Trean idag, mina damer och herrar, har 14 poäng. Det är nummer 321, Sharif Azizi! Kan meddela att vår andra pristagare har 9 poäng. Och det är 192, Titus Linte! Ja! Mina damer och herrar, vår vinnare SM 2021, mäns fysik junior, 8 poäng, 191, Isa Ebbalmeli! Jävla kung du är alltså. Mäns fysik senioren minus 170 centimeter. Mina damer och herrar, på sjätte plats med 30 poäng, 200 Mohamed Reza Mutagen Dolak.
Tredje priset, mina damer och herrar. Den här killen har dragit ihop 14 poäng. 197, Henrik Wu! Och på andra platsen, det här var riktigt tufft. 13 poäng. 195, Filip Dimitrov! Mina damer och herrar, vi har en winning streak idag med 5 poäng. Plats nummer 1, 203, Isak Epatrili! Kvar på scen. Övriga lämnar scenen åt det hållet, tack. Passar vi på att ta lite bilder med pokalerna. Här är det prisutdelning. Mäns fysik, seniorer, minus 176. Ta plats i bakkanten av scenen. På plats nummer 6, 28 poäng. 199, Henrik Ramhoj. Plats nummer 5, 27 poäng. 201, Dennis Tadji. Och mina damer och herrar, vår andra pristagare har 12 poäng. Det är nummer 204, Sari Garin. Vi ger oss en atlet kvar, mina damer och herrar. Han har dragit ihop 6 poäng. Grymt jobbat, grabbar. Fantastiskt. Vi är prisutdelning, mina damer och herrar. Och vi börjar med på 6:e plats med 29 poäng. Nummer 228, Mats Nordström. Tredje priset, mina damer och herrar. På 15 poäng. Nummer 222, Robert Wollander! Då har vi bara 2 stycken kvar. De här har presterat bäst i klassen idag. Och på andra plats har vi med 8 poäng, 225, Fabian Eriksson! Och mina damer och herrar, det är min stora ära att presentera vår vinnare. Han har dragit ihop 8 poäng. Det är nummer 223, Daniel Nilsson! Trean stannar på scen, övriga lämnar scen åt det hållet, tack. Vi är nummer 183, Patricio Ayala. Nummer 203, Isak Ebagnelin. Nummer 205, Jesper Jonsson. Nummer 211, Titus Linte. Nummer 223, Daniel Nilsson. Vad tycker ni om vinnarna? Kvartsvänning höger. Kvartsvänning höger. Kvartsvänning höger.
snart att utse vår overall-vinnare. Number one. Och innan vi berättar vem som vunnit allt, en stor applåd igen för alla vinnarna. Jag vill välkomna upp på scen. Vinnaren fick 9 poäng, det är nästan helt perfekt. 203, Isak Evangelin! Isak, det där gick ju bra. Hur känns det? Overall vinnaren, mest fysik. Jo, men det känns väldigt bra alltså. Ja, det är en riktigt bra känsla för mig. Alltså. För det har varit en lång resa för mig. Jag har förberett mig för den här tävlingen i nästan 2 år. Och liksom bara lagt på mig mycket massa och ja, håll i disciplinen. Ja. Så det känns ju väldigt bra och jag är väldigt tacksam för mitt team och min coach som är bakom mig, som har hjälpt mig väldigt länge. Så jag är väldigt tacksam för det. Du kom hit som en utmanare, tuff utmanare i fredags. Idag är du en sann vinnare, du är definitivt en sann idrottsman. Vill du ge några råd till någon som kommer samma väg som dig och tänker utmana alla vinnare framöver? Nej, men det är bara att liksom köra hårt och bara håll fokusen 100% och bara följ planen liksom. Och det kommer gå bra. Ja. En sann vinnare, Isak Evangelin! Fan, Robin, har du vunnit? Ja, för fan. Bodybuilding. To do me anyway, you wanted to. Too bad you didn't handle me with care. You'll never find this heavy pain anywhere. All this love that I'm giving, med 26 poäng. 245, Tove Nordén. På femte plats med 19 poäng. 238, Evelina Nerdin. På fjärde plats med 17 poäng. Nummer 237, Mia Wenström. Vår tredje pristagerska har 14 poäng och det är 240, Jessica Papp. Vårt andra pris. Jag kom femma.
Lin Blomberg, gud vad kul att se din reaktion när du vann. Tack. Mina damer och herrar, på sjätte plats med 79 poäng, nummer 289, Haidar Abdullah. På femte plats med 76 poäng, nummer 283, Marcus Henriksson. På fjärde plats med 48 poäng, nummer 286, Adam Friberg. På plats nummer 3 med 44 poäng, 281, Hajsa Maro. Då, mina damer och herrar,
På plats nummer 2, 44 poäng. 282, Abdulrahim Sudi! Bra, mål! Mål! Bra, Rahim! Mina damer och herrar, på första... Mina damer och herrar, på plats nummer 6, 90 poäng. 304, Claudio Marian Dugario! På plats nummer 5, med 62 poäng. 291, Niklas Brüller! På plats nummer 4, med 54 poäng. Nummer 297, Jan Fogmeier! Tredje priset går till en kille som drog ihop 51 poäng. Det är nummer 308, Alatimo! I toppen är det tufft. Det är priset till föreningen där. Applåder för dem! Det här är alltså Team Svensk Sport Nutrition i Bandhagen. Bandhagen. Det är inte ens Bandhagen. Det är Bandhagen. Ni är grymma. Alltså. Håll upp på kulan. Visa vad det står. Ser du? Vad står det på den? Bästa jävla förening. Team SSN.